Skjønner jo, undersøk tallfeil dens mønster. Vi har 4, 7, og sen ingen. Så, vi har 13, og sen 16. Om vi ser her, det pluss 3. Og det her også pluss 3. Så jeg antar at det pluss 3 der. Det det 10 der. Ok? Hva blir det tionde tallet? Som jeg kanskje kan 1, 2, 3, 4, 5. Ni kan fortsätta plus 3, plus 3, plus 3. Men ni kan göra så här. Ni kan testa redan här. Så 3 multiplicerar med. Det här är mitt första. Första där. Så 3 multiplicerar med 1. Den där trean är den. Ettan där är den. Så 3 gånger 1 är lika med 4. Men det räcker inte så jag måste addera med 1 där. Så nu har jag testat för 4. För den här 4. Jag ska testa för 7. Med samma mönstret. 3 multiplicerar med 2 den här gången. Därför den figur 2 eller tal 2. Addera med 1 är lika med 7. Det funkar. Tredje eller fjärde nu. 3 multiplicerar med 4. Addera med 1 är lika med 12 plus 1. Det är också 13. Det funkar. Det betyder om jag har tionde så 3 multiplicerar med 10. Addera med 1 är lika med 31. Så A, vårt svar i A är 10. I B är 31. Vi tittar på C. Anger uttryck för den nte talet. Uttryck bara så har vi 3. N plus 1. Det här var uttryck som jag har använt här nu då.